Jag heter Alina. Jag jobbar på Ung Fritid i Täby. En av våra veckoaktiviteter är Täby Spelsällskap, även kallad TSS. Genom TSS så arrangerar vi olika aktiviteter, flera live bland annat. Vårt mål är att låta våra deltagare få upptäcka en ny värld. Vi vill ge dem en upplevelse de aldrig glömmer. Vi vill även ge dem möjligheten att träffa nya vänner och att få utvecklas i sin takt på sina villkor. Som liveare och som människa. Vi som jobbar med detta är både erfarna och utbildade fritidsledare. Vi har även möjligheter för medbestämmande, för delaktighet. Så när en deltagare har blivit lite mer erfaren av live, testat någon gång, så får du en möjlighet att vara med och arrangera. Täby Sommarlive har funnits i över 20 år. Och så här har vi i stort sett alltid jobbat. Jag vet att det är många riktigt duktiga arrangörer idag som började att testa att arrangera hos oss. Och de är vi väldigt stolta över.